Vi har nu firat jul och vi har haft vår ståtliga gran att stå här vid bordarna. Jag har förstått att det är många som har sett med glädje när de har farit förbi granen, när den har lyst upp vår by denna mörka tid. På ett sätt ljusa tid, julens tid är ju en ljus tid, fastän den är i den mörka tiden i vårt Norden. Nu har vi kommit så långt så att vi småningom ska börja ta ner denna ljusspridare i vår by. Men vi hade ju beslutat att vi skulle samlas till en liten träff förrän vi gör det här. Och nu är vi samlade här. Och det har gått ut också meddelande om att de som hittar sina gamla kläder som de tycker att de vill visa och de vill på något sätt göra sig lite oigenkännliga för oss. Så det finns här och det är många. Ni är välkomna allesammans med här i dag. Och alla ni andra som är med. Nu har vi barn också med oss. Jag hade kanske räknat med att vi skulle vara lite mera barn. Men jag skulle säga att nu ska vi allesammans bli barn. Och så ska vi gå med i långdansen i de ringlekar som Benita kommer att leda oss in i här. På det här sättet vill jag hälsa er alla välkomna till denna stund här nu på eftermiddagen. Ja, alla med barnasinnet kvar och alla som behöver få det lite uppfräschat. Så nu bildar ni ett långt, långt led efter åldermannen Sven som har lovat leda den här inledande långdansen. Och den kan nu ringla lite här och lite där, här runt granen och upp på vägen. Och så hör ni, gott folk, ta i nu bara och häng med. Det är bara bra för kroppen och själen att hoppa och springa och röra sig lite till musik. Det börjar med en ungefär 3,5 minuter lång dans. Börja från början. Ja! Igen! Igen! Back.
vi ska dansa till solen rinner om. Hej hopp min sköna, ja vi ska dansa i det gröna. Ja hej hopp min sköna, ja vi ska dansa i det gröna. Och vi ska dansa över berg och backar, slita ut både små och klacka. Hej hopp min lilla sköna, vi ska dansa till solen rinner om. Hej hopp. Du dalasteg. Ja, min vän skulle vara höger hand mot höger. Vänster hand. Och så runt. Kan det gå? Dalasteg. Du och jag, min vän skulle höger mot höger. Ha, ha, ha. Och så runt och försök slå händerna mot. En gång till. Små fåglar. Och så vandrar ni igen. Sjunga varje dag. Små fåglarna i skogen, de sjunga. Dalasteg mot varann. Du och jag, min skulle varandra höger, vänster, runt. Dalasteg, du och jag, min vän skulle varandra höger, vänster, runt. Tack ska ni ha, ni var duktiga att dansa. Ja, tack ska ni ha allesammans som har varit med idag. Lite information förrän jag säger det sista. Den 19 så har vi årsmöte byarådet. Och då skulle jag vara glad att om ni skulle komma upp så många som möjligt. Därför att då ska vi lite försöka gå igenom hur vi tycker att det här året har varit.
och hur verksamheten borde vara inkommande år, så att alla känner att de kan vara med och planera den verksamhet som vi ska ha i Bennes och som jag tror också i många stycken kommer att bli gemensamt också med hem och skola. Och nu har vi haft den här traditionen. Vi har tänt vår gran och vi har avslutat kapitlet med julgranen. Och jag tror att det är många Bennesbor som har uppskattat granen som jag sa här inledningsvis. Och nu vill jag som byarådets ålderman tacka alla som har varit med och hjälpt till. Och alla ni som har kommit, som har bidragit till stämningen i olika former. Och jag vill till sist då önska er alla en god fortsättning på det nya året och tror att vi på det här sättet har kunnat också skapa band som är viktiga i vår by för vår gemenskap. Tack ska ni ha.